I helgen fortsatt kallt vinterväder på många håll, men i söder delvis mildare med både snöfall och regn som kan ställa till det lite. Men det är då innan landet under måndagsdygnet väntas beröras av ett omfattande lågtryck med både blåst, mildluft och nederbörd, och bra då att hålla sig uppdaterad om varningsläget. Fredag eftermiddag i södra och mellersta Götaland, först en del klara områden och bara lokalt någon snöby, lite blåsigt, västlig vind med friska till hårda vindbyar. Men efterhand så ökar molnigheten västerifrån fullt under kvällen och natten av både snöfall och främst i sydväst också regn, som dels kan ge snöhalka och dels då ishalka. Längre norrut i landet, klart till halvklart och riktigt kallt, lokalt så kan någon snöby passera. Vidare in under lördagen så dröjer moln och nederbörd kvar här över södra mellersta Götaland med tyngdpunkt då i sydväst och risk för besvärligt väglag. Och i övrigt då så kan väl en del moln passera av och till på sina håll, men övervägande klart. Från lördag kväll till och med söndag morgon så väntas ett lite mer omfattande nederbördsområde röra sig in västerifrån över Götaland och Svealand. På många håll först snöfall som övergår allt mer i regn, och främst i och kring sydvästra Svealand risk för underkylt regn. Och över Norrland ökande molnighet från sydväst och lokalt snöfall. Vidare in på söndag då så väntas nederbörden minska i omfattning, med rätt så mycket moln dröjer kvar här över landet och lite blåsigt också. Vinden sydlig med friska till vid kusterna och i fjällen hårda vindbyar. Och på kvällen så ska en ny omgång med nederbörd passera österut. Vi ser också att temperaturen börjar stiga här under söndagsdygnet söderifrån, och det fortsätter den att göra också vidare in under måndagsdygnet. Och då ser ju vinden ut att öka ytterligare, och vi har då det här omfattande nederbördsområdet som ska röra sig åt nordost över landet.